kommer in där och det är ju ett fantastiskt inlägg av, jag tror det är nummer 9, Johan Lassagård. Och vi konstaterar 1-0 till gästerna nu då. Tar han på egen hand, chippar över den på vänsterkanten. Skottet kommer och så kommer med målet också. Jajamän, det gör ju det Besirovic efter att ha både gått omkull utanför straffområdet och sen blivit knuffad omkull, gör till andra målet. Pipan stoppade munnen från Linus Söderberg. Han konstaterar att resultatet 2-0 till Värnamo.